Vi är nu 3 dagar och nästan 2 timmar in i tävlingen, med 330 kilometer bakom dem. På all den tiden har de sovit ungefär 8 timmar, och det är fortfarande kvar på lägg 4, 98 kilometer mountainbiking. Skildes åt där uppe på toppen av passen där. Vi har en timme till hotellet. Vi har en timme till hotellet och vi tänkte vi kanske hinner det innan de kommer upp där till TA4. Och vi vill kolla in en grotta som Jonas tipsade om. Som är innan de kommer till TA4. Ska vi se om vi kan möta upp dem där. Jag börjar med att sammanfatta lite. Vi har nu tagit oss, de har nu tagit sig genom lägg 1, 45 km trekking, lägg 2, 115 km mountainbiking, lägg 3, 40 km trekking och nu är de mitt i lägg 4, 98 km mountainbike. Och efter det här återstår fortfarande 5 lägg. Men när vi närmar oss där uppe så kan vi se var de är någonstans. Och jag kan räkna ut lite när internet vad det har tagit andra på den sträckan, så kan vi se vad vi gör. Somebody lead me to a phone. My brother's fading fast. Jalla, vad är din telefon? Okej, hur långt bort? Är det fortare? Så de kan vara här om 10 minuter? Jag tror det. Jag vet inte. Vi är jättehungriga. Klockan är inte 4 eller 3 som jag trodde att vi skulle liksom åka softa på hotellet sen. 6:30 är klockan redan. Jag vet. When I turned upon the scene, my knees fell. Jag är så kissnödig. Spring in bakom kameran och pinka. Det är ju en mur där. Nej, men det är folk överallt där. Nej, men kom igen nu. Get your shit together, som Jonas säger. Saying everything is fine. I peeled off, knowing of a hospital on the way. Traffic blocking every lane. I was getting. Vi skulle ha med sig ett kubb, så kunde vi spela kubb här. Tycker inte det är sånt är kul? Ja, nej, inte kissnödig tycker jag sånt är kul. Ja, men Jana, kommer de och du är kissnödig, då är du värdelös. Gå in och pinka bakom mig. En stor björn och kissa. Sen har vi ett stort åskmoln som är på väg in. Och vi väntar på laget som vi hoppas komma innan regnet kommer, för du vill ha lite soliga bilder på dem nu. Men är det inte dem? Jo, det är det. Hej! Tjena! Ja. Det är bra. Jonas, vad gör du? Stanna eller kör? Ture är min hjälp. Vet du vad han bjuder mig på? Högst upp på väg. 2 timmar bröd med nötkräm. Okej. Vi cyklar med så långt ifrån varandra. Och det här var ögonblicket då allt höll på att gå väldigt fel.
när Björn var sekunder från att backa bilen ner för ett stup. Samtidigt som laget befann sig inne i grottan. Men nu har de varit där i 45 minuter. Och vi undrar vad de gör och hur det ser ut och varför det tar så lång tid. Det är en batch garbage cave in. Nu sitter vi här och väntar. Sitter vi här och väntar. Sitter vi här och väntar. Lite tröttsamt efter hela gårdagen också. Vi var ju satt liksom i bil i nästan 12 timmar igår, kändes det som. Vi har satt med lunch och lite sådär, så blev det 12 timmar. Och idag har vi hållit på faktiskt också. Det är klockan 8. Det blir 12 timmar idag igen. En mycket mindre bilåka, mycket mer vänta bara. Det är liksom lite segt. Mycket vänta. Mycket vänta, ja. Ja, mycket vänta. Ja. Ja, men är de liksom, ligger de etta eller så här, topp 5, då vill man ju filma nästan varje grej, oavsett om det är snygga bilder eller inte. För det är liksom tävlingsmomentet. Men nu är det ju inte så, utan nu är det tävlingsmomentet är mer när tar vårt tålamod slut. Och inte på dem liksom, utan på faktum att det är så svårt att veta och vänta och fanens moster. Jo, Ja, men det här är kanske värt att nämna. För under tidigare tävlingar har jag, och ibland tillsammans med Björn, följt lag som legat i toppen och haft ambitionen att vinna. Då är allt ännu mer intensivt. Man vill inte missa någonting. Och laget vi följer nu med Jonas och Lena, Joel och Ture, de har haft ett annat mål från början. Att ta sig genom hela banan innan cut-off-tiden i mål. Och det i sig är en enorm bedrift. Särskilt när några av dem aldrig kört ett adventure race tidigare. var det svårt att hitta eller? Fråga om när de har badat. Ja, jag såg att det var, jag vet att det var så mycket. Nej, det var sunkigt. Ja. Det såg ut som ett knarkarkvarter. Massa gamla skitna kläder och sprayburkar och... Ja. Var ni alla inne eller? Nej. Jag, Jonas, Ture och Lena vaktar cyklarna. Okej. Men det tog lång tid. Var det långt eller djupt? Ja, det var sankmark under vattnet. Det var äckligt och sen var det lågt i tak. Man fick krypa på sina ställen. Shit. Det är bra att ni kommer ut i dagsljuset i alla fall. Ja, vi håller på att planera där bak nu om det blir det eller inte. Vadå? Att ni ska sova nu eller? Jag tar kvalitetssömn nu och börjar sova för det är kallt ute. Ska det bli lite sömn? Nu närmar sig laget äntligen TIA 4. Här finns det möjlighet att sova igen, något de i stort sett har bestämt sig för. Frågan är bara hur länge. Och mörkret faller, nästa etapp väntar. Lägg 5 är en trekking rogaine i scoreformat. Det innebär att de kan ta hur många, eller hur få, poäng, det vill säga checkpoints, de vill. Men tiden fortsätter att ticka och det finns en cut-off-tid som är klockan 12 på fredag. Vilket alltså är nästkommande dag. Det är nästan som en drönare. Alltså så som du kör, Björn. Har ni sett blixtrarna? Ja, vi hörde. Här borta.
Yo te digo de 3 en mi mapa. O bueno, que lo tengas en cuenta. Que yo me refiero a ¿no får ni nu eller? Ja. Hur många tunnor? Hej. Bra. Perfect. Thank you so much. Finland bara packar allt ut. Och är det fler som sover? Jaha. Moi, je vois plus d'accord. You can go take 35 and 41, but then you cannot go to 40. You have to go somewhere else. And then here you can take, let's say 37 or 49. Go take this one, punch it, and then go somewhere else. You can now go. How many hours has been done? Around 12 or 14 to get the 20 points. 22 points. Well, no. Another Okay. announcement here is like to make the race a little bit shorter. We have modified, you have to get 20 points out of the 26 possible. Because you are short of time, you don't have to do all the points. However, any points that you get will be added to your race. So you can just go and take, I don't know. 20 at least. 20 maximum. There is no minimum. You can go get one and come back. And you get an extra point or 2 points, whatever the checkpoint is valued. Nej, de räknar ändå poäng liksom. Ja, fint. Så. Ja, men ni får nog lite mat, tror jag. Får vi mat? Ja, jag tror vi kan väl köpa det. Vad ska jag Se vad jag bryr. Här inne är köket till höger. Okej, men vi ska åka nu. Ja. Sov så gott. Vi syns imorgon. I alla fall den här vägen och sen så har vi väl en 23 minuter kvar. Det är inte så långt. Men de ska sova nu och det är bra. Så var det tidslivet. Och på hamnet. Och sen nästa steg upp. Och sen det här. Med parkering och allting. Ja, det var ju... Det hade ju en garage på förra stället. Ja, det har vi. Och så till slut var vi framme vid vårt hotell. Betydligt närmare T4 än vi vågat hoppas. Vi hade varit så oroliga för att det inte skulle finnas någonting alls i området. Och visst, T4 låg långt ute, men hotellet låg ändå bara runt en halvtimmes bilväg därifrån. Erik hade scoutat åt oss, hittat och bokat ett rum. Vad är klockan nu då? Nu väntade äntligen riktig mat och en god natts sömn. Samtidigt som laget fortsatte ut i natten för att ännu en gång ta sig an ett berg. Det är lite fattigt frukost jämfört med Sverige här. Och det här är ju ändå ett 4-stjärnigt hotell. Ja du Björn. Spännande. Ja. Blir det cykel idag? Det blir spännande. Ja, det blir jättekul. Va? Så roligt, jag är taggad. Ja. Kör vi. Nu kör vi. Lite roadtrip, det är väl aldrig fel. Fan, Marocko, det ska bli kul. Se något nytt. Kanske idag. Här har vi bott i alla fall lite lyxigare idag. Det var det ju. Ja, det var jätteskönt. Skönt att komma in här. Fast jag stod faktiskt bättre igår i bergen än idag, måste jag säga. Här hade man kunnat sitta och njuta idag. Men vi ska på roadtrip. Till TA4.
Alltså jag mår redan lite illa när jag känner värmen av bilen. And you're all alone. You're so damn low. A million lights go flashing by. And they carry you. Och kan ni tänka er, nu får ni spänna fast era säkerhetsbälten. För nu lyfter vi. God morgon! God morgon! Hur har natten varit? Var den bra? Hej Björn. Hej. Tja. Tja. Men ni sov 2 timmar? Good morning. Hej. Ja, det kanske det är 11:30. Ja. En annan har ju varit ute eller Ja, jag vet. lite. När sov ni? Det var när ni gick och la er där såklart. Ja. Precis. Har det gått bra då? Ja, men vi har väl gjort det vi har kunnat. Ja. För vi kom ju inte ut så tidigt. Nej. Så vi tog väl... Hur många kontroller var det där? Där. Ja. De här. Jag fick ihop ett gäng poäng. 8 tror jag. Okej, var ni uppe på Eller topp? 9. Ja, För det var de där bergen man ser där borta. det man ser när man åker ner här. Där berget här. Då hade vi det som vi avslutade med. Okej. Ja, precis. Och för att visa det här lite mer visuellt så såg deras natt ut så här. De gav sig av strax efter klockan 1 i natt och var tillbaka vid TA5 strax efter 11:15 på förmiddagen. Ja, och här ser ni då det på trackern där de har tagit sig an alla dessa checkpoints, vilka jag kan räkna till 7. Hur känns det att cykla igen då? Rumpan? Ja, det ska Känns gå redo? fort den här delsträckan Ja. tydligen. Och så jag hoppas att vi har medvind som igår eftermiddag. Ja, härligt. Det var som att man hade motor på cykeln. Sån jäkla skjuts. Så att, och sen går det väl ut för mig. Okej. Ner till sjön. Det är en hälsning här från Danmark. Jag tänker på det hela tiden. Det var en dejlig hilsning. Det är dejligt att ha någon att savne. Ja, jag blir rörd. Jo, men nogle gange, når man er væk. Altså, det er fint at være væk, fordi så kan man savne nogen. Ja, exakt. Så jeg har brugt al tid, hvor vi ikke har koncentreret os om at tale det her, har jeg brugt på at drømme om jeg skulle hit med Pernille med nogle ting. Ja, du har sagt det flera gånger att vi måste resa hit. Alltså, det är finare än Island. Och, Ja. Nej, det var dejligt hilsen. Ja. Ja, och nu återstår 4 lägg. Etapperna framåt är nu något kortare, vilket ger laget ett visst andrum. Men efter snart 4 dygn i tävlingen på alldeles för lite sömn är marginalerna små. Fram till paddlingen väntar nu lägg 6. 54 kilometer mountainbiking. Och nästa cut-off-tid är på paddlingen imorgon klockan 10. Men laget tror sig hinna dit och hoppas nå fram redan i dagsljus idag. Men vi har prioriteret paddling. Ja, okej. Altså, vi kan jo begynde at... altså, vi vil hellere skippe nogle CP'er her. Så vi havde en time mere i paddling. Ja. Men det er svært at planere. Ja. Fordi vi har ikke set kartene. Så vi ved ikke præcis, hvor lang tid det tager. Så, men vi regner med, at vi ser en solopgang mere. Ja, okej. Så jeg tror, vi ser solen stå op. Okej. Hej. Jag har inte sett någonting. Hur vi ligger till. Hur ni ligger till? Får jag säga det eller? Nej. Det ligger bra till. Men vi var rätt många här inne när vi kom in. Ja. Eller ikväll. Ja. Tror ni Joel tänker att de kanske ligger i toppen? De vet egentligen ingenting om hur de lägger till. De ser ju bara vilka lag de passerar och vilka som passerar dem. Och vi får inte säga någonting. Japp, där kom han.
Ja, så det här är ju classic Björn. Alltid ska han vara med och tredubbelt filma allt extra. Och... Jag filmar här, Björn. Men visst, han menar ju väl. Min second shooter, butler, assistant, chaufför. Kära vännen Björn. Vi är faktiskt ett jäkligt bra team, Björn. Vad är det som glappar? Styrstammarna. Är alla färdigpackade här nere? Yes. Det är nu specialisten kommer fram här. Det var väl, Yes. det var väl din uppgift här, cykelreparatör. Okej, nu är vi på DA5 tror jag. Och de ska cykla igen. Och sen är det paddling. Och sen är det trekking och sen är det cykel. Och sen är det hissa sig ner på ett ganska spektakulärt ställe ner till målet. Under tiden Björn filmade det här så fick jag en tur av våran värd Abdullah. Det här, det är nämligen hans hem. It's a beautiful place. Som vi fick ha som Theo. Och vilket ställe, eller av vilken plats rättare sagt. Ah. That's a nice picture. Wow. Is Valley of the... Wow. Have you lived here for a long time? Yeah, 25 years. A lot of people in your house. Yeah. It's very kind. And down is a douche, Aha. toilet. Oh, wow. Yes. Oh, I think my team is leaving. I have to... They're calling me. But thank you so much. That was very, very good to see. What's your name? Anna. With me, Abdullah. Abdullah. It's Jana. Jana. Nice to meet you. Yep. Thank you, merci. It's okay. Jag käkar till koncept, ska man gå till sig paus. Kan man paus? Bye bye. Syns då! Snackar lite på varandra, det är gulligt. En liten stund till och sen får vi väl köra till nästa punkt där vi kan möta dem. Det är bra ut. Ja, men det går bra. Ja, stopp. Och så backa igen. Jag är övertygad om att Björn hade inte klarat det här utan mina direktiv. Ja. Ja, vi får lämna dem här. Vi kan inte följa dem längre nu så vi ska möta upp dem. Och när vi hade lämnat dem igen var det dags för oss att återvända till Atlas-hotellet för lite lunch. Björn var tvungen att jobba lite och jag kunde komma ikapp med att posta och uppdatera i sociala medier. Här. Något bra? Ja. Vi kikar sista wifi här. Ja, de kommer nu om... Vid huset här ska de komma ut. Men vi kan kolla om det är dem eller om det är det laget som är efter. Här var det också någon säkert som har följt. Jag tror att de kommer komma här. Jag är helt övertygad att du har rätt som vanligt. Det säger jag med kärlek, Irjana.
Följer bara efter dem liksom. När de drar förbi eller så kommer de stanna, tror du? Alltså när de precis här så springer jag lite, då tar jag kameran och springer lite med dem. Jag vill ha dem lite från sidan. Tar jag in den där kameran i handen då, eller? Ja, det kan du göra. Eller så jag hänger bara på ryggen. Okej. Jag går på led, tack. På led! Wrong team, yeah! Oh! Sorry! We got some good shots though! Wrong team! Det är inte heller oss. Varför? Orange jacka har jag ingen. Kanske någon har tagit fram. Och då var det dags att lämna dem igen på grusvägen. För att vi skulle kunna ta oss över till den andra sidan. Där de skulle cykla neråt mot nästa lägg, paddlingen. Här är lite bredvid och vända kanske. Ja, vi vänder här, jag tror det är bättre. Ja, vi vänder. Hur långt det skulle ta dem dit var lite svårt att beräkna. Men bättre att ha lite marginal och inte missa dem. Vägen är närmare asfalterad så det är jättebra. Och vi behöver inte köra den hela vägen upp för när de sen ska ner så kommer det ju gå ganska fort antagligen. Han kom här fräsande. Heja. Stanna ute på udden där. Och det är helt, alltså 100 meter rakt ner bara. Och så gick han. Då var någonting i handen gick bara ner där. Det finns liksom ingenting. Ja, de är nära. Alltså, den avståndet, men det är liksom lika jämnt till våra, så våra kan lika väl vara... Ingen aning, men den här uppdaterades för 6 minuter sedan och den här uppdaterades för 10 minuter sedan. Så fort man kommer hit, då går det ju fort liksom. Nej, men uppdaterat 6 minuter sedan. De har bara en liten bit kvar till nedförsbacken och sen går det ju fort. Så jag tror att det är en is. Det var en bil. Yes! Woho! Jo! Jag har lärt mig ett nytt danskt uttryck. Jaha. Ta en chans, vinn en bamse. Ta en chans och vinn en bamse? Ta en chans och vinn en bamse. Att vinna en alla. Jaha. Ja, det där var viktigt. Steg ner på en stig och så kom ett lag så de bara, det är för så. Jag kan inte komma ner. Så sa jag, vi kör ändå. Så tur. Det är för riskabelt. Ja. Det är fel hjälmar. Det är för riskabelt. Så vi kör ändå. Så gick vi ner körde ner en liten bit. Så kom det en kille, 16-årig kille som heter Adnan. Så bara, jag kan visa er vägen. Så bara, yes. Och det betyder att ta en chans att vinna bamse. Ja, bra! I love it! Lugnt och fint. I nästa avsnitt ger Björn och jag oss ut på en nästan romantisk tur på sjön. Samtidigt klämmer laget in så många checkpoints de hinner innan mörkret faller.
Men kroppen börjar säga ifrån. En lagmedlem börjar bli märkbart medtagen. Det är inte långt kvar. Kommer de hinna i mål? Och dessutom innan cut-off-tiden.